Åh, det känns så härligt att vara här. Och jag vet inte vad jag ska jag funderar, ska jag prata om det där? Eller ska jag... Nej, jag tror faktiskt att jag... Nu vill jag prata om Melodifestivalen. Nej, det gör jag inte. Nej, jag pratar om kärlek istället. Ja, det... Nej, åh nej, det vill jag inte prata om. Nej, vi får prata om något annat. Jag har inte bestämt vad jag ska prata om. Nej. Åh, blir det så här svårt? Vi får ta en låt istället. Det får vi göra. Vi tar en av mina låtar. Vi tar Nannes sommarvisa. Nej, vi tar Håll om mig. Nej, vi tar Avundsjuk.